Berg med Kennel i ryggen löser det där bra. Och här Simon Tern! Och vilket mål, Petra. De jobbar sig fast på offensiv plan halva Göteborg. Sen ser speluppfattningen från Marcus Berg och avslutet. Fenomenalt från Simon Tern. Se här, uppfattar. Perfekt yta. Och Simon Tern hinner placera den. Kastar mot Jalla och Alexander. Oj, oj, oj. Vidare mot Gustav Svensson. Här kan det bli någonting för Göteborg då. Marcus Berg får ta med sig bollen in i straffområdet på det här sättet. Marcus Berg för 1-0 i Göteborg! Ja, det är ett jättefint anfall här. Aiesh som gör det väldigt bra med en vändning och sen sätter den i djupled. Svensson och sen är här, titta här. Där blir det 2-1 situation. Där Helsingborg väljer att inte gå på Berg. Det är Suljic som avvaktar där och lämnar man de ytorna till Marcus Berg. Då blir man straffad, bra gjort av Svensson också. Vändning, titta upp, det finns passningsalternativ men iskallt, skjuter i steget, mycket vackert man. Kalle Johansson lägger upp för Tobias Sana. Sana, hela Häckenlaget in i eget straffområde och här kommer ett mål för Göteborg! Med ruskigt taggade kommer ut, väldigt motiverade. Ser vi inspelet här, lite flytat, den går fram. Vaket av Willensson där att sätta dit bollen och Abrahamsson chanslös i målet. Drömstart för Göteborg. Som lyckas få fram den där bollen när det är trångt där inne i straffområdet. Men då petar han in den, Oskar Willensson. Och Berg, här bra kontringsläge för Göteborg. Sanna tittar vilka han har med sig. Aiesh kommer med snabba steg där ute till höger. Norlin fyller också på. Aiesh går på eget avslut i mål! En högerback som kliver högt upp. Totland kom in. Smart gjort av Sanna, hitta in centralt. Jätteyta för Aiesh. Min första tanke är att sätta ut bollen till Norlin som kommer på djupledslöpning. Aiesh väljer att ta avslutet själv och vilket avslut sen borrar in den i första stolpen. Ja, vilken drömträff från Hossam Aiesh. Rassansson kanske framförallt. Bjärsinger och Berg och gänget också är bra. Och den fasta framför mål och stångas in i mål! In i 24 minuten tar IF Göteborg ledningen. Ja, bra slagen hörna inåt skruvad. Ser vi det touch från Banda och sen är det Findell som är på den mot eget mål och så dyker han då upp formstark Norlin och hoppas lite han där och nickar in bollen vid en Zetterström chanslös. Börjar rulla. Ja, här är Sjöstedt som sover lite med bollen. Ja, Sjöstedt har fått tar den till Sana, vad vackert det är. Och så är Willemsson, han är runt och 1-0 för Blåvitt! Marcus Berg show igen. Sätter Sana i det här läget och den passningen här är så lysande, perfekt. Ingen offside, bra tajmad löpning också. Och iskallt, det gäller att ha tajmingen rätt. Den här släpps i rätt läge och den där touch. Så går till Han. Berg rutinerar den lilla dragningen i armen på Stanisic som gjorde att han kommer ur balans. Och då lämnas ju läget öppet för Bergs lagkamrater. Så på det där sättet. Gör 1-0 för IFK Göteborg i den 31:a minuten. I mottagning av Marcus Berg, tittar han plockar ner bollen, går väldigt, väldigt fort. Och så andra tillslaget mot Aiesh, en mot en situation, går utåt. Och så trycker han den i det bortre hörnet, riktigt bra avslut. Men detaljer från Marcus Berg när han får ner bollen. Vi stannar i Kisko bort sig i den där duellen och så första gången som Marcus Berg får lite yta. Ja, då smäller det direkt, bra passning och härligt avslut av Aiesh. Alamari, där in till Berg, direkt vidare mot Jakob, Kevin Jakob, tillbaka mot Berg, här då, felvän, Marcus Berg i mål!
jätteskickligt gjort av Jakob. Han vänder bort Johan Larsson där. Ge tiden då till Marcus Berg och sen klassavslut. Vänder på ingenting. Klassavslut är det bortre hörnet, men tiden får han av Jakobs dribblingar. Väldigt, väldigt bra gjort av både Jakob och målskytten Marcus Berg såklart. Tern. Tern på skott och returen kommer för Berg och 1-0! Och det börjar med Simon Tern, hela det här anfallet från första läget. Han tar avslutet, det är ett perfekt läge. Såklart. Jallov istället. Jallov sen, och retur igen för Berg och 2-0! Tre poäng in på kontot. Mm. Här kommer inspelet också från Jallov lägre. Det går inte upp i luften och då kan såna här saker hända. Sen Marcus Berg, det är klart att det är en tabbe måste jag ändå säga av Jonsson igen att släppa den där. Men Marcus Berg är först, han är före alla i Sundsvalls backlinje. De står och kikar lite. Marcus Berg hugger, hugger, hugger. Bra gjort. Riktigt bra IFK-anfall, ja det är riktigt bra. Det är så bra att det är kvitterat. Gustav Norlin. De får lite längd i sitt anfall där de kan med bollinnehav då inne på sidosplan halva luckra upp försvarsspelet och ser direkt blir farliga ytor. Tappar Björkström, Norlin, det där inspelet är riktigt bra. Och som sagt, med lite tid på sig på bollen, lite rättvända spelare så blir de farliga i Göteborg på en gång. Ja, där finns han. Smyger in. Yta. Då. Här är det 3-mot-2-läge. Norlin slår den där blint. Och här är det friläge för 2. Här är IFK Göteborg i ledning. Efter en fast situation. Sirius lite obalanserade. 3-mot-2-situation. Väldigt bra gjort av Norlin. Lockar upp båda de där två spelarna. Chabani. Norlin på sin Göteborgs karriär hade en väldigt fin säsong 2020 med Varberg. Han hade det jobbigt sen och desto bättre på slutet. Nu spelar han framåt till Berg som är mål! Marcus Bergs 200:e ligamål i karriären. Och det är så här IFK Göteborg har skapat sina chanser främst idag. Genom bollvinster när Degerfors är lite slappa i sin speluppbyggnad. Och när de väl vinner bollen, ja då går det blixtsnabbt framåt. Norlin tar några steg, släpper in den där. Perfekt till Marcus Berg. Som vet oavsett om det är höger eller vänster fot vart målet finns. Nikola Djurdjic, ett av dem mot Göteborg tidigare. Nytt chans för Marcus. Gustav Norlin i det hela. Titta så fint de båda två samspelar med varandra. Det där delikata lyftet, det är inte lätt att göra. Och jag tycker Norlin strålar av självförtroende. Gjorde en jättebra match senast och fortsätter här tillsammans med Firma Berg. Är de 2-0 mot Degerfors. Och så oerhört iskalla det är i sina avslutssituationer, Marcus Berg. Måste inlägget komma? Esch får till den ställningen åt bakåt och det är 1-0 för Göteborg! Ja, då fick vi vänta länge och värdela att man blir stillastående då, men Aiesh och Jallo samarbetet, de har ju någonting alldeles extra de där två. Visst, första touchen är till 100, avslutet får lite hjälp på vägen in i mål, men i Göteborgs anfallsspel så är det faktiskt när Aiesh och Jallo har samarbetat i varje fall så här långt i den här matchen. Riktigt vass ryckt av Aiesh och Jallo på rätt plats. Tappat sig ett par meters utrymme. Det är ändå i inlägget. Väntar på att fler ska komma in. Här är Berg med boll och här är ju läget för Tern! Och så är det 1-0 för IFK Göteborg! Ja, vi pratade om Marcus Berga och besluten. Ja, det är väldigt bra gjort i det här läget. Han kikar tidigt, men jag vill fokusera på Simon Terns avslut. För det där kan se enkelt ut, men det är det inte. Han kommer mot honom och att han är så kylig. Och curlar in den där i bortre. Han går inte på kraft,
Han håller lugnet, han ser ett öppet mål. Nästa match för de här båda lagen är mot varandra igen. Ja, här kommer ju också 2-0 för IFK Göteborg efter det där märkliga misstaget. Och misskommunikationen kanske mellan Wahlqvist och Oskar Jansson. De gör ju det och Kevin Jakob i första läget som nickar den där och sen så är det ju bedrövligt från Norrköpings håll att ställa till det på det där viset. Miss i kommunikationen, Oskar Jansson tänker att han ska gå ut. Wahlqvist klarar inte att hålla Jakob bakom sig. På ett tillslag till Jallow. 1, 2, 3, 4. Fler på honom, men här blir det ändå läge då! Skulle vilja kalla det en klassisk blåvit attack. Man fyller på längs kanten och man fyller på i offensivt straffområde. 1, 2, 3, 4 spelare med Jakob sist på bollen. Och en väldigt behärskad nick ner i backen. Svårt för målvakt Jansson och dessutom i bortre. Särö här i Göteborg. Och så går han fram på det här sättet. Titta vad fint. Till Carneil. Och han gör mål! Tiden gör det. Titta på en 19-årig mittback som har det här lugnet, den här kylan och kliva fram, suga på sig motståndare och sen släppa bollen i rätt läge. Jag tänker, släpp den här bollen till Jallow. Han kommer ju så fint och löper där utanför. Nej du, Carneil, du gör så rätt som lossar ditt skott på det där sättet. Bra, lågt, studs just innan Oskar Jansson. Jättesvårt för en målvakt och ett otroligt fint mål. Och där har vi den andra som hittar upp till honom, Bångsbo. Vilken passning. Ja, det är tredje nu i matchen han slår den. Här gången till Carneil som tar sig hela vägen in i straffområdet och slår den snett inåt bakåt och så leder IFK Göteborg. Nerifrån. Norlin, Jakob. Ja, han vänder bra, Berg skjuter bra! Marcus Berg! Jag vet att jag har tjatat om de här diagonala passningarna upp på Carneil och jag får väl slå bångsfoten till Carneil som gör det perfekt, utmanar för in bollen till Marcus Berg och då är det mot. Vad är det för avslut alltså? Ja. Ja, det är klass alltså. Wow. Ja. Wow. Fredrik Andersson kan bara kolla, stå och kolla på det där. Det är runt försvararen. Wow, mycket, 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 mycket bra gjort. Och vilken passning och vilket spel och vilket mål och vilken form de är i! Micke Stares IFK Göteborg. Och det är ett jubel från borta sektionen såklart, men det är nästan lite avmätt för det här kändes redan avgjort. Men senaste målskytten i matchen, Norlin, plockar med sig den här bollen. Jag kopplar utvändigt. Där ja, passningen är bra. Avslutet är bra, med lite assistans, men ändå, det är 4-0 för IFK Göteborg. Assuberä driver in bollen, Norlin där, får först en löpning av Ayers, men Jakob fortsätter löpningen utanför och mycket bra avslut. Sen om vi ska säga som det är att Fredrik Andersson har ändå gjort en bra match idag. Ändå släpper in 4 bollar. Ja. Oj, titta på Berg! Ja, vilken avslutning! Vilket mål! Herregud, vilket avslut alltså. Bra första touch och grymt avslut, men Sirius försvarsspel där. De Grazia, det är inte bra fart. Det är en boll på 60 meter. Salau.
Svensson hittar den passningen som är fin. Och här är Berg och 2-0! Oj, oj, oj. Gustav Svensson med den bästa passningen han har slagit i sitt liv, skulle jag säga, in till Emil Salomonsson som med kvalitet ett touch bara in till Marcus Berg, öppet mål. Under kontroll. Kanel kan ju skjuta därifrån, väljer att släppa in den mot Berg igen. Trängs i straffort, målet öppet. Norlin gör 1-0 för IFK Göteborg. Ja, det är det där bolltappet då, eller den där sidledspassningen från Alamare där han inte riktigt har koll på vad som händer. Och så brytningen från Markovic snappar upp den där bollen. Rätt spelare på boll där, Berg som lägger över till Kanel. Passningen inne bra och så blir det en kollision innan då Norlin får upp ett mål. Kan rulla in med vänsterfoten i en bjudning som från... En törnan, den första blev ju farlig på Bångsbo. Den andra ofarlig, den tredje blir väl till slut... Väldigt farlig för Bångsbo! Skjuter 2-0 för Göteborg! Där är man för landslaget framöver. Om man fortsätter utvecklas. Den där vänsterfoten som man visar upp här då, som jag pratade om. Pang! Och det där ser ut som man har gjort hur mycket som helst. Jag är nästan lite överraskad över att den går in. Men en skön träff att få på med vänsterfoten. Och känns som det var otagbart... Ja, men det är ju tydligt att det där inte är en lyftning in som en lyckad... Bra också. Berg får kontroll på den. Kan sätta upp friläget här bort och det är 4-0. Norlin har gjort 2. Han vänder upp och pinnar iväg. Han fortsätter vara bra i den andra halvleken. Sätter den här passningen bra. Lite flyt med touchen och så går fram till Berg där. Och så är det helt öppet på motsatt sida där Norlin har en grymt fin yta. Svårt att missa den där. Serverad från Salomonsson och Berg. Känslan är att första kvarten på den andra halvleken då fick Mjällby den dit de ville lite grann. Här är Markovic för Blåvitt och här är Norlin och 1-1! William Löfman missar passningen där rakt in i gapet och det är många blåvita där. Okej, där finns röda också. Men man är inte riktigt i balans. Bra gjort av Markovic som tar det lugnt. Sätter den precis på vänsterfoten också från Norlin som bara kan ta med den i steget. Och ett hårt distinkt avslut. Bortre. Snabbt och bra. Salomonsson. Och den touchas vidare och där kommer 1-0-målet för IFK Göteborg. Och det är Gustav Svensson. Tern, Norlin, fint kombinerat. Bollen! Ja, den går till Sorga. Reducerat. Sorga. Gör sitt första allsvenska mål i sitt eller vid sitt sjunde framträdande. Norlin. Ja, skjut skriker ganska många, men det är ett inspel istället. Trots att det var en hel del som skrek på det faktiskt. Både när han och Tern fick bollen. Tern valde att spela ut den och då blir det till ett väldigt fint inlägg och reducerat på nytt. Lin springer igen och får ju
chansen här, Norlin! Målet är öppet och Gustav Norlin gör 1-1 och får betalt för det du var inne på alldeles nyss. Han bara fortsätter och jaga och jaga och jaga. Han missuppfattar ju helt den här situationen, Oskar Levick. Jag har inte ett dugg koll på att Gustav Norlin är precis bakom honom. Jag tycker det ser ut för att han släpper den i varje fall, men som du är inne på, Gustav Norlin får utdelning för hans extremt hårda arbete. För det har man fått hela tiden när han spelar i Göteborg. Han jobbar och jobbar och jobbar och hugger och hugger och hugger. Och får välförtjänt utdelning i den här situationen. Jag undrar om Levicki släpper den eller missar den. Det försiggår en hel del löpningar och försök till screen och annat där inne. Det är... Ja, vi pratade om honom nyss. Kalle Johansson med pannan. Livsfarlig på fasta situation. Men kolla på farten i Kalle Johansson. Kolla den där nicken. Hör den i perfekt slagen först och främst. Kalle Johansson lyckas bra med sin markering. Och sen är det ju sån kraft. Han tar sig in. Smäller dit den där. Eriksson till Marcus Berg. Flaggan är nere och Marcus Berg gör det Marcus Berg gör, nämligen mål. Tredje mot Degerfors den här säsongen och Blåvitt leder med 1-0. Slarvig passning av Sebastian Olsson som de vinner. Och Sebastian Eriksson hittar i djupet Marcus Berg som är helt iskall i det här läget. Loppar in en supersnyggt mål. Just den här passningen, djupledsalternativet kom. Mottagning och därifrån är det... Han är odödlig där uppe, han sätter... Här kommer Ajers. Osam Ajers hittar fram för läget då. Och i mål Markovic! Första målet för IFK Göteborg som tar ledningen 1-0. Markovic med 10 minuter kvar. Mål för IFK Norrköping tidigare under våren och nu sitt första för IFK Göteborg. Värvningen under sommaren, 1-0. Chichenje helt i den här duellen och sen inte snabb nog att komma tillbaka och hjälpa till. Det är ett par andra tillfällen där AIK har möjlighet att stoppa den här situationen. Men Markovic är ju fullständigt iskall när han får det här läget. Väl placerat från, eller rättare sagt i det hörn som Nordfeldt kommer ifrån, så blir det svårt för målvakten att komma tillbaka. Och IFK håller nollan så här långt och som bonus och grädde på moset också nu i ledning. IFK Göteborg, Långsbro upp igen och här har vi 1-0. Och målet är godkänt. Och väldigt väl placerat här. Ja. Det är Gustav Svensson som nickar bollen till Sebastian Eriksson. De båda centrala mittfältarna så småningom. Vänt med sin fina vänsterfot, lägger bollen vidare till Norlin. Spelar snett bakåt, här kommer Berg! Och då har vi mål! Marcus Berg gör mål i den 47:e minuten. Jaha, då var det om de här möjligheterna. Vänt med den fina passningen först här mot Norlin. Och så går bollen in och ja, det är ju en tilltrassad situation där. Och ja, det blev inte lyckat för Freddy Wist där som var på bollen och den studsade fram till Marcus Berg som inte gör något misstag där. Få till. Ett 3-1 mål skulle ju definitivt punktera matchen. Kan komma här kanske. Norlin i mål. Gustav Norlin gör 3-1. Hans 9:e mål för säsongen. Det är ett sänkte Värnamo i den här matchen. Samtidigt som man gör ett trippelbyte. Ja, det där var ett tungt mål att få emot sig. Det är en bollen till 4-1 för Göteborg i så fall.
Hampus Gustafsson mot Gustav Norlin. Ja, det är bra. Bra straffspark. Och två mål av Gustav Norlin här på slutet. Och fint gjort av Emil Samuelsson som tog bollen. Gick fram till Gustav Norlin och gav bollen till Gustav. Och varsågod, du fixade straffen. Du får ta den här straffen och se själva också hur han kramar om Salomonsson för den fina gesten. Och då har han gjort tvåsiffrigt vad gäller antalet mål i Allsvenskan. Placerar den där bollen väldigt snyggt. Vid den ena stolpen.